Så, välkommen till Kedjeinstitutets onsdagsmöte. Idag är den 5 oktober. Vi kommer gå igenom lite olika saker här. Och om läget, först jag och sen kommer Kjell Lundqvist. Jag heter Ulf Sandmark från Kedjeinstitutets ordförandeskap. Jag ska börja med att tala om den här nya listan. Den svarta listan som har nu återigen publicerat i Ukraina med attack på Helga Zetterlush. Nu har man satt henne som första namn på den här listan. Och det är alltså en lista som har gjorts av en ukrainsk myndighet mot desinformation. Och den myndigheten, den är direkt under presidentens kontor. Och den har då satt upp folk på en lista på folk som är framförallt utlänningar. Som är då, som de menar är ryska inflytelseagenter med sin propaganda mot Ukraina, menar de. Så att på det här sättet så har de också hotat oss och sagt att vi är informationsterrorister. Vi ska också ställa inför krigsrätt om man kan komma till det. Så att och dessutom är den här kopplad till en annan lista som heter Miloševićs lista. Och den här Miloševićs lista är en omfattande lista som har funnits i 2014. Och den här listan har då flera tusen namn på sig. Det är många tusen journalister. Många av dem är dödade. Det är många folk som har varit oppositionella till den ukrainska regimen. De har varit mot statskuppen i Kiev 2014. Och då har man kommit upp på listan. Och det är alltså även politiker och andra folk som har kämpat i Donbass. Men även andra personer då. I Ukraina är på den här stora listan. Och de som då kommer in på den listan, de har blivit dödade en hel del. Och då sätter man upp ett streck över den med texten eliminerad. Så att de är helt tar ansvar för att eliminera. Det är en elimineringslista helt enkelt. Precis som man har i kan man säga, revolutionära perioder. Den här listan, den heter Miloševićs och det är samma myndighet som sköter den. Men en av dem som var på den listan var Darina Dugina, hon som mördades i terrorattentat utanför Moskva i en bilbomb. Och som gjordes då av uppenbara ukrainska agenter som man lyckades knyta till platsen. Så i alla fall. Den här listan är en helt obehaglig sak och nu så är det så att den organisationen, PCD, alltså Center för att motverka desinformation, Center för Countering Desinformation, den organisationen betalas då av de brittiska utrikesdepartementet, av amerikanska utrikesdepartementet och samarbetar med olika andra organisationer i Europa mot desinformation. Så den här är ett helt nätverk som jobbar mot desinformation i NATO-regi. Så det här är en slags förlängning av NATOs kampanj för Ukraina. Och det gör att det här är otroligt så att inte Ukraina håller reda på oss vad vi har gjort och sagt. Utan det är NATO och deras brittiska amerikanska utrikesdepartementerna som håller reda på och sen sätter man upp folk på listan med hjälp av Ukraina. Så Ukraina är ett slags bulvan för en förföljelse av oliktänkande och för att tysta folk och bryta dem mot yttrandefriheten. Den här är en stor yttrandefrihetsfråga och nu så har de då efter en stor kampanj, motkampanj som vi har haft under sommaren mot den här listan när den kom upp först då i början på juli, då så hade vi en stor mobilisering där och folk att ställa frågor i både tyska riksdagen, i danska riksdagen. Det finns folk som har försökt föra in i FN och olika diskussioner. Så att den här motaktionen gjorde att man tog bort listan. I alla fall tog man bort den från hemsidan på den här CCD och sen så har man då haft en intresse på någon Facebook-sida, fortsatt publicerat. Men vad som händer nu, att nu har man återpublicerat det häromdagen.
Och det gjorde att man också omorganiserat sig att listan. Så nu har man satt Helga Zetterlund högst upp som första måltavlan, som den främsta fienden till Ukraina och till den, och till NATO kan man säga, och till brittiska underrättelsen, amerikanska utrikesdepartementet. Och det här, på den här listan finns ju med en hel del olika personer som var aktiva, är aktiva i Schillerinstitutet eller har talat på konferenser. Första listan var det 30 personer som var sådana, och jag är också med på den listan. Så att nu, imorgon ska det vara en stor motaktion mot det här i USA. Då ska det ha en pressbriefing, en presentation av olika personer som är med på listan, och där har man utvidgat listan också i den här omgången, och då finns även Tucker Carlson med och Eva Bartlett, en kvinna som är en moderatisk journalist och en amerikansk journalist, och sen är det en president i Uganda, Museveni, har också satt upp den här listan. Så nu det blir ännu mer prominent att det vara med. Den andra sidan är det också en farlig sak. Så, och det värsta är att det här håller på att bli en del av NATOs politik. Att använda desinformation. Om man då kan använda Ukrainas militära krigssituation för att då förfölja människor och deras yttrandefrihet. Eva Bartlett och andra, de är aktiva i Ukraina, i Donbass och andra ställen har de varit. Och då kan de direkt bli attackerade och hotade till livet. Så det här är en direkt attack på yttrandefriheten på journalister som försöker avslöja saker. Och därför så kommer vi ha en genomgång av det här imorgon klockan 4 svensk tid. Och det finns på hemsidan för Schillerinstitutets amerikanska hemsida. Där kan man gå in på den länken imorgon. Och jag vill peka på att det här är en aktuell fråga här i Sverige, därför att, i Europa, därför att igår så hade den här politikbyrån på TV. Och på den så var det en ung kvinna som fick framträda och berättade hur hon var förföljd i Ukraina för att hon förespråkade fred. Hon var fredsaktivist. Hon kunde inte vara kvar ens i Ukraina, utan var tvungen att fly och bo nu i Belarus. Och då satt man där och Elin Jönsson och Olsson och sa att den här saken var rätt ifrån myndigheterna att göra. Därför att det var helt fel att prata om fred nu. Det var inte aktuellt att prata om fred, sa hon, Elin Jönsson. Därför att läget är ett annat just nu i Ukraina. Och så de är alltså helt för att kriget ska fortsätta. Man får inte ens prata om fred. Man ska tysta yttrandefriheten. Och vad värre var att de också pratade om de likvideringar som sker i de områden där man återtar områden från de som ryssarna har ockuperat tidigare. De områdena, de återtas. Och då blir det utrensningar på de områdena. Från Ryssland försöker man ta med så många som möjligt av de som är civila där. Men det sker utrensning av dem man kan få tag på från Ukraina. Och det är likvideringar som gör. Och då tyckte man att det var förståeligt att sådana här utrensningar gjordes av Ukraina. För att det var ju då fiender som hade kämpat mot Ukraina. Så att det här var, och även fast de var civila, men inte soldater, det var alltså andra som dödades av Ukraina. Så det här är, på svenska TV sitter man och försvarar den här likvideringspolitiken. Och det här går tillbaka faktiskt till den politik vi hade på 1920-talet i Ukraina, i södra Ryssland också. Då var det här krig mellan vita och röda. Och det var ju fruktansvärt. När det gick fram åt ena hållet, då rensade man ut och hängde upp dem i lyktstolparna. Och sen så gick de röda fram och så rensade de ut folk och hängde upp dem i lyktstolparna. Så det fanns knappt en ledig lyktstolpe i Ukraina på den tiden. Därför att det var en sån utrensning på gång. Och det här är alltså en historisk bakgrund som nu kan se att vi riskerar att vi kan komma in. Så det är oerhört viktigt att vi från västvärldens sida försvarar yttrandefriheten och får stopp på den här likvideringspolitiken som är så uppenbar nu aktiv där, och inte försvara den.
Och i det sammanhanget vill jag peka på att Talia Vitrenka, som har överklagat till Högsta domstolen att man har förbjudit hennes parti, det socialistiska partiet i Ukraina, PSPU. Och hon och fyra andra partier gjorde sådana överklagat, för de var förbjudna. Och de vågade göra det trots att de har den här terrorn mot sig och tala där och inför domstolen. Men vad som hände var att domstolen behöll förbjudna. Alla 16 partierna från opposition till Zelenskyjs parti är förbjudna. Det finns ingen demokrati i Ukraina. Och det tycker man har där förföljelse och yttrandefriheten. Så det är något som vi måste också ta upp och försöka få upp den här. Och då är det så att även EU har nu upprättat en lista för den del som ska i samband med sanktionsdiskussionen gjorde man en Josep Borrell, den 28, en lista på folk som desinformerar eller ger pengar till Ukraina. Desinformerar om Ukraina eller ger pengar till motstånd mot Ukraina. Och de ska nu listas och sättas upp på en slags lista som EU gör. Så att även här börjar komma de här listorna. Och nu har de inte sagt att hur långt man ska gå naturligtvis. Men bara att man listar dem är ju viktigt. Och det är ju det som händer i Ukraina, att man tar upp folk då i med namn och allt på de här listorna. Och adresser och andra uppgifter som gör att man kan förfölja dem. Och på politikbyrån så var det alltså en kvinna som var med där som var på den här listan. Och man kan se vad det är för folk som man sätter upp på de här listorna. Men i Tyskland har man nu en visselblåsare avslöjat i Nachrichtenzeitung. Den 29 kom det fram. Ett dokument som är från juni i år. Och det är ett regeringsdokument som talar om samordning mellan myndigheter vad gäller kontroll av oliktänkande. Och den här organisationen, den då är massor med ministerier som samarbetar. Speciellt då är det koncentrerat till inrikesministeriet, och de ska då hålla reda på vilka det är som, vilken desinformation som går ut, och de ska då vaccinera folk mot desinformation. Bland annat ska man då initiera sån slags vaccinering kan man säga, i skolorna. Det här, vi har en vaccinmotståndare här med oss, så han kanske får en dubbel anledning att ta upp det här. Men den här är direkt en sån. Och den här organisationen har då samarbete med federala presskontoret, där man är som ungefär UD:s pressbyrå, pressinformation. Den här organisationen, alltså myndigheten i Tyskland, tränar journalister i vad som får sägas och inte sägas. Så att det här är precis tillbaka till svenska beredskapsnämnden för psykologiskt försvar, som hade de här militära övningarna. Som Mats har berättat om det här programmet för oss, hur man fick då sitta och skriva artiklar på övningar som skulle kolla så att man skrev på rätt sätt. Och det här är det som då gjorde att man kunde se till att svenska medievärlden hade de rätta personerna. Och det är lite grann den kontrollen som man kan se så till. Speciellt när man såg Agenda här i söndag. Agenda, då hade man uppställt då utrikesminister Ann Linde. Det var insatschefen för försvaret, Claesson. Det var Landerholm från psykologiska försvaret. Och det var också så småningom Aron Emilsson från riksdagen och utrikesminister. Utskottets nya ordförande. I alla fall, de här personerna stod där och pratade med varandra, så var de absolut krampaktigt, vågade inte, de skulle prata om någonsin. De vågade inte nämna att de kanske kunde andas att det fanns en chans att det inte var ryssarna. Så att det var helt inne på det. Och det var liksom fullständigt krampaktigt. Man kan inte ens ta en diskussion om vad som kan vara bakom. Ändå vet vi ju att de enda som kan ha gjort det är ju NATO-sidan, eftersom de har inte bara förespråkat att stänga ledningen
Vi vet inte vem som har gjort det, men det är de enda som kan ha gjort det, för de satt på ledningen med sina stora flottstyrkor och det fanns inte en suck för någon annan styrka, särskilt inte ryska, att komma i närheten av de där ledningarna. För där var de här stora flottstyrkorna med USAs näst största krigsfartyg, USA, som vi känner här från Stockholms ström, för de var på gästbesök strax innan i början på sommaren. Så i alla fall den där saken gör att vi kan vara övertygade om att det här är en NATO-kontrollerad operation, om inte det är direkt. Och den som direkt gjorde det återstår att tas fram. Men de vågar alltså inte diskutera det. Och det var pinsamt att se Aron Emilsson från Sverigedemokraterna. Det fanns kanske någon förhoppning att det skulle föras en ny debatt av honom i utrikespolitiken. Men det var ingen chans. Därför han stod nästan i vakt. Han vågade inte säga ett enda ljud som skulle gå emot den här säkerhetspolitiska linjen. För då skulle de antagligen komma in i samarbetet med Moderaterna. Så han var ju fullständigt livrädd att säga någonting. Och det är den panik som man har i Sverige just nu runt. Med hjälp av den här militärstrategiska kontrollapparaten som man har. Och som går tillbaka till gamla kalla kriget. Och som är hela den gamla maktapparaten. Ja. Och som finns etablerade media. Och i synnerhet genom att vi har som kontrollerad media, det är två ägare. Men det här statliga media som vi hörde TV och radio, de är alltså direkt propagandaorgan för regeringen istället för att vara något slags förmedlare av information. Så det här är bara vill jag peka på just därför att imorgon ska vi ha en debatt. Men vill jag bara lite kort gå igenom lite grann om att det är en stor finanskris på gång. Och det är nya inflationssiffror i England för EU på 10% nu. Och det gör att man nu bara pratar om att det kan bli en risk för finanskris. Jag har haft en bank som i Schweiz som håller på att rasa ihop. Och som man inte vet om man kan få en ny emission till. Så att man kan få pengar till den så att de kan klara sig närmaste tiden. Och det är alltså en jättestor bank och dessutom så har då Gordon Brown gått ut och varnat för att vi kan få en urblåsning av hela skuggbanksystemet. För när räntorna går upp på det här sättet, då är det ju skuggbankerna, det är alltså de inofficiella bankerna som finns i ett slags finansbolagssystem som opererar vid sidan av bankerna. Och de är då mest känsliga för höjda räntor, därför då kan de inte hänvisa till att de har någon större institutionell kraft att försvara sig. Och dessutom så var det så att britterna är verkligen i gungan. Den stora interventionen som man gjorde från brittiska centralbanken förra veckan, det var med obligationsköp. Det var för att rädda de brittiska pensionsfonderna som då fick en dos som man köpte långa obligationer på upp till 65 miljarder pund. Och där har vi då även från EU en varning för bankkrediter. Och de har ett system, ett riskstyrelse, European Systemic Risk Board, som gjorde sin första varning någonsin. Om att det är en allmän varning för finanskrisen. Och det är just på den här räntehöjningen. För räntorna kan leda till att hushåll för företag att betala sina skulder. Det kan bli förlust i bankerna. Och även hela den här sammanfallen, kraftiga fallen på aktiemarknaden varnar man för. Att det kan bli snöbollseffekter. Men det man inte vågar nämna, det är ju derivaten. Och det är där vi har den stora bubblan, den jättebubblan. Och det nämndes inte, och inte ens en brittisk finansanalytiker, Richard Fortes, har sagt att det var derivaten som skapade kaos på de
brittiska marknaden förra veckan. Det är alltså, det är de här spekulationsskulderna. Men när EU skulle diskutera det här med inflation och på priser och gaspriser, vågar man inte nämna någonting av det här med derivat, och ännu mindre vågar man nämna den här gaskursen i Amsterdam TTF, som då är de som tillåter gassituationen. Så att vad vi kommer behöva är att de här protesterna fortsätter, och det är helt klart att nu när det visar sig att Gulfstream, Nord Stream 2 inte är helt snäll, det verkar som en av rörledningarna fortfarande är fungerande. Och de har tydligen smält två gånger kanske på en ledning. Och det betyder att man har en möjlighet att fortsätta de stora folkliga protesterna som mer och mer nu kräver att man ska öppna gasledningarna. Man ska säga nej till sanktionerna. Att man ska också säga nej till krig med, i Ukraina, krig med Ryssland. Så att det här är jättelika demonstration. Tjeckien hade sin gigantiska demonstration här i veckan, och vi har haft stora demonstrationer i Tyskland, i andra delar av Europa. Så att jag pekar att där kan vi gå vidare. Det är bara ut på gatorna och diskutera det här, och vi borde verkligen använda den här attacken på Nord Stream från amerikanska sidan att peka på att här är vår allierade som sönder vår egen försörjning med gas som kommer från den här ryska gasen i hög delvis på den här västkustledningen, och framförallt på den europeiska tyska gasen. Så att här finns en stor öppning eller för att man ska gå mot NATO, och att man faktiskt kan, hela NATO kan spricka på det här, att man är så oerhört arrogant och från amerikansk sida. Just nu har det publicerats en bok av, har man berättat om en bok av Anthony Blinken, att han för 20 år sedan skrev en bok att man skulle stoppa gasledningarna från, och energiimporten från Ryssland. Så att den här Anthony Blinken, han håller på med det här fortfarande, och det är uppenbart att inte bara Biden säger att den här ledningen ska stoppas. Det är många som har haft den politiken från amerikansk sida, och nu har man inte bara sagt det. Nu har man tillåtit att det har gjorts, antingen själva eller också har man låtit någon göra det, om det var polacker. Och det fanns även svenska båtar med, så att vi vet inte vem som var med i det här. Så att jag ska lämna vidare här till Kjell, så får vi se om man kan fylla på lite. Ja, jag tänkte börja med att vidga lite det här om Sveriges roll i det hela. För desto mer vad som kommer fram om vad Sverige sysslar med när det gäller till exempel Nord Stream, desto mer skumt verkar allting vara. Man kan nästan gissa att på något sätt så finns det i Sverige starka krafter som inser att det här är farligt. Som till exempel i Dagens Nyheter så har det varit två artiklar med 3 dagars mellanrum som beskriver det svenska försvarets närvaro vid explosionsplatserna från de här officiella sjöfartssidorna som finns, som följer hur båtar rör sig när de har sin transponder påslagen. Och då visade det sig ju att ungefär 1,5 dygn före smällen så lämnade svenska flottan området där det small. Innan dess hade de varit där i ungefär 3 dagar. Ingen vet vad de sysslade med, de säger ju förstås inte, men det verkar ju lite konstigt att de just området där det sprängdes var de med. Och dessutom den sydligaste sprängplatsen ligger ju ganska långt söderut, en bra bit söder om Bornholm, men den andra ligger rakt österut från Simrishamn, och det är ganska långt emellan. Men mitt i den här omkringkörandet, i där de flesta sprängningarna var, så var det en av båtarna som svängde runt och åkte fram till
sprängplatsen för längre söderut, och där stod de av sin transponder. Var det en svensk båt? Ja, från den svenska flottan. Och efter det att de hade varit här så satte de kurs på Kaliningrad och åkte fram till svenska, till den ryska territorialvattengränsen. Och det här upprepas med 3 dagars mellanrum, i princip samma artikel. För de fick ju ingen reaktion på den första i resten av media, va? Noll reaktion. Och det är vad jag förstår i tv, radio, jag vet inte hur det är i landsortstidningarna, men på radio har jag inte hört något, och inte på tv heller, om att svenska flottan var närvarande mycket senare faktiskt än den amerikanska som alla pratar om. Och sen så har vi då det här mycket, mycket märkliga agerandet av den svenska åklagarmyndigheten. Att inleda en brottsundersökning och dessutom avspärra platsen för målsäganden, alltså den som har lidit skada, i det här fallet då Ryssland förstås, och Gazprom. De får tydligen inte veta något om förundersökningen, vilket är väldigt, väldigt märkligt när det gäller brott som sabotage. Då brukar man verkligen fråga den som är utsatt för sabotaget, vem kan vilja sabotera er och så vidare. Men inte ett ljud om det och vad de egentligen sysslar med. Och bara vad de har gjort då. De har alltså spärrat av det här området. Där ligger svenska kustbevakningen med understöd av svenska marinen. Och så har spärrat av hela det här området. Och då kan man verkligen undra, vad gör de där? Ja. Men det här är internationellt vatten. Jo. Just det. Precis. Så Sverige är häftigt inblandad i det här. Det är helt uppenbart på något sätt. Jag har ingen aning om varför Sverige beter sig så här. Men att de beter sig på ett mycket, mycket aggressivt och sätt, det är fullkomligt klart. Ja. Om det beror på att de det kan vara del av en cover-up operation till exempel. Allting här är till för att det ska vara omöjligt att utreda, som jag skrev i någon kommentar på nätet, att om man tittar på svenska utredningar när det händer något allvarligt, till exempel Palmemordet eller Estonia-katastrofen, så brukar de ju inte ha så bra slut de här utredningarna. Det brukar inte bli någon klarhet i svenska utredningar precis. Så man kan misstänka att det är först att skydda de som har gjort det och sen se till att inte att slutresultatet av alla utredningar är att man inte vet. Det är vad jag tror, för det så brukar det gå med svenska utredningar. Men däremot, det är ju intressant alltså att DN, som är något av det mest aggressiva mot Ryssland, de är nästan till och med, ja, de är inte värre än TV, men de är värre än radio. Och mycket värre än Svenska Dagbladet. Så att, ja. Så publicerar de här artiklarna om svenska militära agerande i samband med det här. Och vem tusan har bestämt att man får skicka svenska kustbevakningen avstänga ett område på internationellt vatten? Ja. Det är hårresande. Och ingen reagerar. Nej. Måste man i det sammanhanget komma ihåg att vi talade ju om de här Ukraina-listerna. Det är att vår egen svenska myndighet för psykologiskt försvar samarbetar direkt med den här ukrainska CCD. Ja. De deltar på varandras konferenser. De håller med om att det är informationsterrorister och så vidare. Va? Jag har själv pratat med killen som var med på det här mötet. Det var det första mötet. Det som var i månadsskiftet i juli, nej, augusti, september. Mm. Mikael Tovesson heter han.
Och först så försökte han förneka att han hade varit med på mötet, men och sa att han inte hade varit i Kiev, och det var sant eftersom han deltog på videolek på mötet, som han sa andra gången jag pratade med honom. Så de är helt involverade i det här. Och sen så får man inte heller glömma det här nästan hemliga beslutet som EU har tagit om att det är förbjudet att skriva saker som är positivt för Ryssland. Då kan du hamna i fängelse. Och det har beslutats av EU-kommissionen. Det har godkänts av EU-domstolen. EU-domstolens beslut finns än så länge bara på franska och inte översatt till andra språk, vilket är mycket, mycket märkligt, för alla dokument från EU-domstolen brukar omedelbart översättas till alla språk som är officiella EU-språk. Men det har inte gjorts i det här fallet. Det finns inte på engelska, det finns inte på tyska och så vidare, utan enbart på franska. Och domstolens beslut är på 46 sidor. Och så, det finns en kort tresidig sammanfattning på engelska. Och så. Och det kan vara i samband med det som den svenska åklagarmyndigheten agerar och så vidare. Det är svårt att veta vad som kommer att komma ut av det här. Va? Men att Sverige är involverad, det borde inte förvåna någon som känner till Sveriges underrättelsehistoria och samarbete egentligen med vem som helst, eller i varje fall med den som man tror kommer att vinna, eller om man har sympatiserat med, går ju tillbaks åtminstone till efter första världskriget, där man har ägnat sig åt sånt här. Sen så tänkte jag då försöka svara lite på de här frågorna som var i början. Va? Alltså likheten med Vietnamkriget, ja, men inte riktigt. Alltså vissa delar av USA var lika galna på den tiden, men de var ännu galnare lite före Vietnamkriget. Nämligen i det franska Indokina-kriget som tog slut 1954. För 1953 så bad ju Frankrike USA om stöd med logistik i kriget, för de hade problem med transporter och sånt, och de behövde i princip lastbilar och transportflygplan och sånt. Men det sa USA nej till och erbjöd istället atombomber. Och det var 1953 alltså. Och det var i samband med slaget vid Yelden Pool då, som Frankrike förlorade 54 på grund av att de inte fick de här flygunderstöten från USA delvis, inte enbart här förstås. Va? Men det hjälpte ju Vietmin att vinna det slaget. De gjorde slut på Frankrikes kolonivälde i den delen av världen. Så att Sveriges, så att säga, men för imperiet, alltså den globaliserade ekonomin, alltså den fanns ju inte då här. Va? Och det är det som är den verkligt stora skillnaden. Alltså att USA förlorar i Vietnam, det påverkade inte den strategiska situationen i världen någonting egentligen. Det var bara ett hjärnspöke som amerikanerna hade närmast ett arv från McCarthy-tiden när man förföljde alla kommunister och så vidare. Tror jag i varje fall. Och så. För ingenting förändrades ju i världen i stort strategiskt på grund av att USA förlorade det där. Va? Däremot, där de förlorar nu, va? Det har en otrolig strategisk betydelse. Afghanistan är otroligt betydelsefullt eftersom det är vägen från Centralasien till havet, så att säga. Därför är det oerhört viktigt för världens ekonomiska utveckling att man kan bygga kommunikationer genom Afghanistan. Man kommer upp till de centrala asiatiska länderna som är nyckeln egentligen
till den asiatiska landbron, gamla Sidenvägen alltså, som går genom Centralasien. Det är en oerhört fördel om man kan komma ner till Indiska oceanen också via Pakistan och Iran. Och det är ju det som det hela gäller. Och då måste man ju ha ett vettigt sätt då. Alltså, tro inte att det var ett misstag av USA att inte under de här 20 åren försöka ekonomiskt utveckla Afghanistan. Utan det var helt medvetet förstås. De vill inte att Afghanistan ska utvecklas, därför att det är en strategisk fördel med vad jag skulle vilja kalla de goda krafterna i världen, alltså Ryssland och Kina. Och det om det. Och sen om Tyskland, du ska inte vara så elak på tyskarna. Alltså, jag tror historiskt är jag alltid det, sedan 80 år, mina pappa, alltså, en annan fråga. Tyskarna ser sig som är ockuperade, måste du förstå. Ja, det är det. Är ockuperat. Ja. Ja. Och alla som nu är just i beslutsfattande åldern, alla deras föräldrar, genom den här antinazifieringsprocessen, ledd av brittiska Tavis Stock Institute, verkligen indoktrinerade i dem att ni kommer att föra underdogs i framtiden. Och glöm aldrig varför NATO bildades av britterna. Hålla Ryssland ute, Tyskland nere och USA inne. Och det är precis det som till exempel den här Nord Stream-sprängningen går ut på. Tyskland nere, Ryssland ute och USA inne. Precis som det var 1949. Det är ingen skillnad på imperiets strategi, så att säga. Va? Risken nu, det är att de håller på att förlora. Jag är helt övertygad om det inte händer något väldigt, väldigt anmärkningsvärt, till exempel att man skjuter en massa världsledare, va? Så att det blir kaos överallt. Ja. Men annars så har vi redan vunnit. Frågan är bara hur mycket det ska kosta att vinna. Och om hela västvärlden måste gå under ekonomiskt för att den goda tiden ska vinna. Det är det som är kärnfrågan. Va? Ja. Ska Sverige gå under? Ska USA gå under? Ska hela Västeuropa gå under? Ska, och så vidare. Va? Det är det som är den strategiskt viktiga frågan för oss. Därför att jag menar, hur ska de kunna stoppa Kinas och Rysslands och Indiens, hela Latinamerikas, största delen av Afrikas nästa, och hela arabvärlden som börjar luta åt det, eller Turkiet som söker medlem i Shanghai Cooperation Organization just nu, som är NATO-medlem. Det borde ju liksom vara jätterubriker i svenska tidningar. Men det är det inte. Och det betyder att fienden är rädd. Och det är farligt när fienden är rädd. Så att säga. Kjell, Tysklandsfrågan är mycket emotionell. Jag delar din uppfattning sakligt. Kanske i nästa konversation vi kan tala om vad Tysklands historia betyder för oss. Och där kan man oundvikligen... Jag håller med dig sakligt, men när vi ser idag på Tyskland och också till Ingmar och Ingmars kommentar mycket, mycket väl, Tyskland, att Olaf Scholz vill inte det mest avancerade vapen när Ukraina liefern. Och det har att göra med att han vill inte bekämpa den fiende, vilket befriande Tyskland från sig själv för 80 år sedan. Det är en mycket komplicerad fråga. Och jag håller med dig sakligt, Kjell, och jag antecknar vad du säger. Och tack Ingmar för din fråga. Och sen så dyker det ju upp mer och mer personer
som fattar att det är förstås NATO-krafter som ligger bakom sprängningen. Absolut, absolut. Jeffrey Sachs har till och med varit ute och sagt det nu, va? Och jag menar, inte för att jag ger mycket för hans tankeförmåga, men Jeffrey Sachs. Ja, Jeffrey Sachs. Han var ute och sa, jag är helt säker på att det är USA som har gjort det, eller de krafterna. Jag vet inte om man använder ordet USA i det, va? Men allting tyder på det. Och så frågade han honom om bevis, och då drog han upp igen det här uttalandet av Biden då, som fick en fråga när han sa att vi måste stoppa Nord Stream 2. Och då frågade reportern som jag ställde frågan, ja, men hur ska ni kunna göra det? Vi har medel att göra det, svarade han då. och så vidare, va? Men frågan är rakt då. Och så. Och sen så var det någon som frågade om Meloni och Italien också och så där, va? Ja, men igen då. Det är omöjligt att förutse vad de konstiga människorna som hamnar vid makten sen har för sig. Alla som såg Agenda i söndags på tv och tittade på Sverigedemokraten där, va? Förstår vad jag menar att man inte kan förutse. Här har vi då ett gäng helt oerfarna politiker, va? Alltså Sverigedemokraternas ledning, va? Som på grund av feghet och önskan att komma till maktens grytor plötsligt svänger helt när det gäller inställning till Ryssland och NATO. Och han var nästan värst på agendan, alltså den blivande ordföranden i utrikesutskottet då, som ju Sverigedemokraterna har fått. Va? Är det Jonsson? Har hon inget om? Alltså, förlåt. Och så, va? Han verkligen ställde sig på krigshetsarnas sida och sa, det är hemskt med Ryssland, allting är hemskt med Ryssland. Det är klart att vi måste ha med NATO och stödja dem med massor med vapen och så vidare och så vidare och så vidare. Va? Så att när folk kommer till makten så kan de göra konstiga saker, för man vet inte vad de egentligen, alltså oftast är de väldigt okunniga i sådana här frågor. Va? Och det är precis som med de ekonomiska frågorna. Jag har inte träffat någon sverigedemokrat som har den minsta aning om varken den befintliga spekulationsekonomin eller hur ekonomin borde se ut. Va? De vet inte vad pengar det är ens. Va? Sådär. De förstår inte om jag frågar dem, hur kan det vara så att om du har en papperslappa håller i handen och så går du till en affär och så får du producerade saker för den. Varför får du det, brukar jag fråga politiker. Och än så länge har jag i Sverige inte träffat någon politiker som kan svara där på det. Så de vet inte. Och det är det som är vårt stora problem, va? Att de förstår inte hur världen fungerar. De mest vardagliga saker är mystiska för dem. Som just det här att gå och hämta varor i butiken och så lämnar du en papperslapp istället. Varför accepterar butiken en papperslapp för något som är dyrt att producera? Det förstår inte folk. Va? Och det är det man måste försöka lära dem. Så att de genomskådar den här ekonomiska politiken. För den handlar ju just om sådana saker. Va? För nu plötsligt då, när du har en precis likadan papperslapp. Och så går du till samma butik som du gick till för 2 år sedan. Och plötsligt så räcker inte papperslappen. Utan nu vill de ha 2 papperslappar istället. Ja, och så vidare. Va? Så det är verkligen där som det krävs då att vi sprider idén om att allt vad vi har pratat om hittills har ekonomiska orsaker. Det där och anledningen till att det är så eländigt ut, det är att Sverige och hela västvärlden, och dessutom har de dragit med sig en hel del u-länder i den här sörjan också, sen mitten på 1970-talet, alltså knappt 50 år,
så har vi sänkt vår produktionsförmåga kontinuerligt. Och det gäller hela västvärlden. Minst har vi antagligen sänkt den i Tyskland och sen kanske Schweiz. Men alla andra länder har drastiskt sänkt produktionsförmågan sen mitten på 1970-talet. Och det är det som orsakar den ekonomiska krisen, hysterin bland globalisterna som då, och till skillnad till exempel från krisen på 30-talet så finns det nu ett alternativ som är starkt. Det fanns alternativ då också förstås, va? Som Roosevelt visade 4 år efter att krisen startade, va? Verkligen, alltså med börskraschen 29-33 så började Roosevelt på att vända det hela. Men nu så har ju Kina och senare också Ryssland hållit på väldigt länge för att arbeta för det här. Va? Ryssland är mycket motstånd inom Ryssland av västutbildade ekonomer som nu blir puttade åt sidan. Därför att Ukraina-kriget och sanktionerna gör Rysslands så att säga officiella inställning, som till exempel riksbankschefen har ingenting att säga till om Rysslands ekonomiska politik längre. Om hon inte har ändrat sig förstås, det vet jag inte. Men varje dag kommer det nyheter i det här att bilda ett nytt ekonomiskt samarbete på en ny grund som väldigt liknar det Bretton Woods-system som Roosevelt ville ha, men han dog ju innan kriget slutade.